Hello guys! Magba-barbecue tayo ngayon sa garden and we're going to get some kale para i-fried siya. Seems like they are not really healthy, those kales. Tama na siguro. This is enough maybe. If we need more, so we just pick some more. We're just going to wash this. Kasi kung minsan may mga larvae at the back of the leaves, kailangan nating tignan para hindi natin ma-fried yung leaf ay yung larvae. So this is it. Meron akong ganyan lang siya, yung leaves niya lang natira. And I have this, anong tawag sa spet? We have this one and we just put those leaves in here. It's for grönsaker. At syempre, meron din akong and this one. So we're going to make some fried kale in here. Tapuhan din. Vad gör de? Ja, vad gör du? Tror du det kommer bli någon fart på det där? Okej. You can pause it first. For the meantime, habang naghihintay tayo ng habang hinihintay natin na ma-edit yung mantika, we have to get some cabbage. Pag makikita nyo, kinakain siya ng insect or ewan ko kung anong kumain dyan. I think it's larva. Tatanggalin natin ito. Ang dami. Tita, the master of, what heter det? Baby snigel. Jävla sniglar till det. Vad mycket. Barn inne. Ja, Jävlar. rena festen där inne. Ja. Det är inte inne. Jävla sniglar.
Slänga det där på en hög åt sniglarna sen. Hindi hindi kumain nila. Annars får vi ju stekt snigel också. Yan ang snigan. O, diba? Ang ganda niya. Tingnan niyo. Vet du vad man heter? Jag vet inte. Jag säger. I-barbecue din natin ito. Smör. Jag har inte tagit smör. Då drar det där. And you just put this one here. Tapos, we'll go back to this scale. Ganito ang gagawin natin. Dinip ko siya. Tapos, i-fry. Oh, kita. Okay. Look at this. You can put a little bit sauce on it. Ja, du kan plocka stora bollar, anak. Luktar gott. Kolen. Mhm. Här är fan nice kitchen. Vi kan flytta hit. Ja, this is nice actually. Lite. Fy fan vad det luktar gott alltså. Sådär. Man ser. Ja, kyckling till verkligen. Ja. Ja. Det snillar gör inget. Jag fick något. Vet du det här? Ja, det räcker. Jag behöver dem också i, vad heter den? I den här soppan. It will be like that. Den är inte soppa. Men jag kan använda sen annars. Bra det. Lägg av! Fegis! Fegis! Vem är fegis? Det blir lite... Glansigt.
is life. Salladsservering. Så där. Ja, lägg bara. Den kokar ju. Så, perfect. Som Visha. Ja. I t-shirt. I kaffe. Jag hör Emilia. Är de här? Ja. Se och titta. Ja, du kan springa ner. De är där vid hallen. Stora lökar va? Ser ni här? It's fantastic! Vi måste fånga kräftor. Ja, det är gott. Nej, vi har ju det här. Krondill. Ja, det är. Och de är så jävla fina. Va? Ja, de är så fina. Här ska man lägga in någon sprit och man får dillsprit. Dillsprit. Och dillsprit är gott. Det har jag aldrig. Inte jag heller. Men det skulle vara fint i flaska. Ja. Vad fina de här lockarna. Äter ni chips så mår ni bra. Grill natin. Är inte det där gröna mjukt då? Nej. Nej, det Det är är inte det. krispigt. Mm. Prova. Gör det sen till maten. Oj. Vi går ju till låten hela tiden. Du måste vända på det här kött. Ja. Höra. Ja. Nej. Perfekt. Kolla, det har fan varit perfekt. Det var lukt-tv. Det rök ju. Åh. Oj, vad fint. Är det katt eller hund? Det är faktiskt inte hund. Inte hund, det är katt. Det är katt. Eller frog. Ja, det kan vara fråga. Groda. Ja, här steker vi groda. Jättegoda groda. Groda. Grodlår. Det är lite Ja. Oj, oj, Här är Lilins fast food. Ja. LFC. Titta, de har käkat där. Ja, de vet allting. Så jävla tråkigt. Jag vet du hur många sniglar som jag har klippte? Det är massor. Sen, vet du hur mycket? Ja, De det har där fått säger barn. inte det till handen. Hur många som sniglar och skakar ur den där kolen. Som du har gått där och bara... Ja, den här är gott. Det är lite gott. Ja, de är borta i alla Jag fall. ska allihop. plocka bara bönor. Lyckedus! We're going to get some for our sinigang. Look at this. Isn't this nice? Titta, de äter upp också. Mm. Sniglar. Nej, det är inte bra. Du måste kolla. Mamma, jag är hungrig. Du äter vad som helst där. Vad är det här? Kål. Äckligt. Ja, akta dig för den, det är nyttigt.
Den är gott, Anna. Nej. Vadå nej? Hon har smakat. Den är gott. Seriöst. Seriöst. Hon har smakat. Så. Exakt. Ja, om man bara kunde känna lukten här. Vad det luktar gott. Ska du Väl. plocka också den där? Vad Plocka. heter den där då? Ja, Och de där vita? Pasternacka. Palsternacka, häftigt. Det är gott. Ja. Igår var det finare väder. Sen kommer regn, sen kommer regnbåge. Men det är därför den heter regn. Även de är små annat det går bra eftersom vi kan bara lägga så. Precis, Det ta är lite, lättare nu att får du ta koka vad då. som helst. man kan ändå försöka. Nej, nu ska du ta små nu. Nej, perfekt. Fortsätt. Fortsätt. Men du får skölja av det sen. Det är det där till mamma så sköljer hon av det. Du bara driver upp det ur marken. Ta. Det ska vara lite fler. Jag tar det. Men ta Det ska mer vara och lite sen vi fler, kan älskling. torka den. Vi kan tvätta den, vad heter det, samtidigt. Så. Den här är vegetarisk. Ja, typ. Du vet, soybean. Bra jobb. Ja, det där var den minsta moroten jag sett. Jag var någonstans hade sett det, man äter på det. Men det här är inte vår trädgård. Ja. Nej, så fort ni trappar på den, då är vår. En dubbelmoder. Mhm. Pappa, Jag vet inte Gör något. hur det är lagen här i Sverige. Jag behövde tvätta emellan. Ja. Köttet. Kolla, Kolla det är till från 1 till 10. absolut. Var det 11.